Nisse, han har ju inte fattat det där med tjejer. För egentligen så är det på ett helt annat sätt. Om ni lovar inte kalla för någon, så ska ni få höra en hemlis. Jag har nämligen skrivit en låt till den där tjejerna i min klass. Jag vill ge dig mina läppigaste monster. Du kan få min balla varulvsmask av mig. En hel burk med många sorters feta larver. Om du säger att jag har en chans på dig, kan du inte fatta att jag håller av dig. Jag är beredd att ge dig allt jag har. Du kan till och med få boaormen Hugo och den allra sista spindeln jag har kvar. Allting har jag lovat Inga Lill, men presenterna de räcker inte till. Finns det någonting mer man kan begära? Ja, men fattar inte hon att jag är kär? Är det så att tjejer inte gillar monster? Och är varulvsmasker inget för en tös? Vill en flicka inte ha en burk med larver? Det är ju ingen risk ju att de slipper lös. Säg, hur visar man det där som kallas kärlek? Är ormar inte kärleksgåvor, säg? Jag vill gärna ge dig hela monsterlådan om du säger att jag har en chans på dig.